Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det torsdag. Klockan är 20 över 12. Jag har fixat mig lite jobb och sånt nu på förmiddagen. Så det är därför jag har fixat mig så, för jag tog en bild för ett samarbete. Alltså kolla mitt hår, nyfärgat. Hur härligt, vad som jag klippt upp. Alltså kolla, jag har massa roliga lager i mitt hår nu. Ja, nu syns det kanske inte jättebra. Men jag är jättenöjd och min utväxt är borta, äntligen. Men det här är en stallvlogg, en fortsättning på min senaste vlogg, för att nu är det ju flyttdagar verkligen. I förra videon så fick ni hänga med när jag packade upp stallet, och idag så ska jag nu, jag ska till stallet nu och rida mitt sista pass innan flytten, så det är superspännande, för att imorgon då så ska vi ju köra hästarna då. Och då kommer han få först gå i hagen på dagen där, återhämta sig, eller vad man ska säga, efter flytten. Ta det lugnt, och sen så kommer de sova inne den natten, för första natten liksom. Men sen så kommer de sova ute så länge det går, när det är fint väder efter det. Men ja, han kommer ju liksom inte ridas imorgon och inte på lördag heller. Kanske, jag tänker typ att jag kanske promenerar honom lite runt anläggningen, så han får se lite hur det ser ut, och röra på benen lite. Ja, superspännande. Och idag klockan 18 så ska vi mötas alla i stallet, alltså det nya stallet, och ha ett litet så här, alltså möte, se vem varandra är, prata lite om hästarna, rutiner och sånt. Och så ska jag även fixa boxen, så jag måste fylla bilen med spånbalar, för de ska jag ha med mig sen. Och det är Karls födelsedag idag, så att honom ska vi fira lite granna. Alltså han är verkligen så att jag nöjer mig med svartfalltårta, den billigaste, det är den godaste tydligen. Så det ska jag köpa efter stallet, och sen så har jag en present till honom han ska få. Så det blir skoj. Han har önskat sig ett par nya Nike-skor, så det ska han få mig. Ja, men jag tänker att ni ska hänga med till stallet nu helt enkelt. Ska se, jag ska ta med mig en protein shake. ProPad, älskar dem. Detta är vanilj. Så jag ska dricka den i bilen. Jag tänker att jag ska rida på ängen idag. I en av Memphis sommarhagar, som de inte går i längre för att den är nedbetad. That could be fun. Carl har börjat på sin nya tjänst nu. Han jobbar fortfarande på samma jobb, men han har bytt tjänst. Så att nu ska han bli någon typ militärbrandman. Superkul för honom. Men nu har han lite andra jobbtider, för att nu så jobbar han att han kommer hem, alltså på eftermiddagen, alltså som ett vanligt jobb helt enkelt. Så att det är lite trevligt att han kommer hem och sover med mig. Det är jag ju inte van vid, så att säga, utan det är ju att han är iväg i flera dagar. Men det är lite så den första tiden på det här jobbet. Det är lite utbildningar och sådana saker, och ja. Ser ni hur bra eller dåligt ni mår av pausen, och sen tar ni ett beslut därefter? Ja. Vänskapsrelationer kommer ju aldrig vara lätt. Nej. Alltså, träningsverk. Tyvärr. Hallå, Meffe. Hej! Han har faktiskt inte på sig sitt flugtäcke, för att alltså, det går inte att använda nu. Det är ju helt förstört liksom. Ja, hallå. Ja. Så då. Jag börjar alltid med att kratsa hovarna. Jag försöker få med den här. Så. Jag börjar alltid med att kratta hovarna, och sen lägga på hovolja. Använder den här just nu, men jag tror jag kommer gå över till hovfett nästa gång. Men det här lägger jag både alltså runt, alltså utsidan av hoven, men också under, alltså där vid strålen och det. Speciellt nu när det har varit så varmt och det är liksom slutet på sommaren, så att det börjar ju ta på hovarna liksom, där med värmen.
och så solen som har varit. Men nu har vi ändå haft det molligt ett tag. Men i alla fall, det är det jag gör. Nästa steg är att jag ska ta bort flugägg. Jag kollar ju det varje dag. Så att det är inte så många. Det är några enstaka som har tillkommit. Så de ska jag ta bort. Det finns ju sådana trim safe heter de. Men den här är helt avtrubbad. Eller vad säger man? Den är trubbig nu. Den är skit. Så ett tips är att ha en vanlig ögonbrynskniv. Men man får vara försiktig. Sådär, nu har jag borstat honom och ska nu fixa en hink med lite mat som man får efter han har ridit. Pannan ut. Ja, det är stabilt. Vi redde då på ängen. Jag filmar inte jättemycket för att jag kan inte riktigt filma där. Men det gick bra. Han är väldigt trött från i förrgår. För då gjorde vi ett rejält pass. Där vi jobbade på galoppbytan över Kloss. Så att han var riktigt svettig efter det passet. Så att, ja, igår vilade han så tog det lite lugnare idag. Sådär då. Släppte honom i hagen och nu så ska jag ta bilen upp. För jag hade ju ställt den här nere vid hagen. Så jag ska ta bilen upp och lasta på några balar med spån. Tänk, alltså det här var mitt sista ridpass i det här stallet. Det är ganska sjukt ändå. Jag har liksom varit här i 2 år. Ja. Det fick plats 2 stycken i bakluckan. Sen så har jag ju påsar sånt i baksätet fortfarande. Det jag tänkte var ifall jag skulle ta 2 idag och 1 imorgon. Men jag kan ju arrangera om lite där faktiskt. Det hade varit skönt att få in 3. Sådär. Det fick bli en där bak också. Kommer den tjuta nu om bälte? Nej. Det gör ni inte faktiskt. Men det var ju bra. Klockan är 2:30. Så att jag ska åka hem. Och köpa en tårta på vägen. Ja. Det är bra. Förvånar mig ändå att jag är klar så här tidigt. Det trodde jag inte. Tårta. Jag vill tipsa er om de här drickorna. Detta är från Enjoy. Low Cali Fruit Drink. Sugar Free. Det finns en massa olika smaker. Det här är raspberry. Sen så köpte jag även hem. Ska se här. Jag köpte hem några som jag inte hade provat. Passion Fruit. Tidigare har jag haft
päron tror jag. Jo, päron tror jag. Skitgoda. Alltså det är ju typ som saft liksom. Nej, jag sa det. Det är så cool. Det är inte kul för det är ju slut i hela världen. Inte en enda sida har typ. Snygga. Tack så mycket, Lisa. Ligger du bra här inne? Ja. Alltså. Alltså. Carly får kolla. Nu är klockan 5:30 och jag är nu på väg till det nya stallet. Jag är jättenervös. Jag är ju sån, jag överdriver ju sånt här. Alltså jag blir ju, alltså så här. Det är ju inte värsta grejen. Men jag blir nervös när det är nytt liksom. Jag blir lite mycket bättre på det. Men generellt, det är nervöst ändå med så här. Ett nytt place, nytt folk. Liksom, nya rutiner. Men det blir bra och så ska jag kommer inte filma så här hur mycket som helst. Det beror på hur det känns typ. Alltså så här, jag är inte jättebekväm när det är massa folk runt om liksom. Men jag ska fixa boxen så det ska ni få se. Och sen får ni väl höra sen hur det har gått. Så då, nu är klockan 7:45 och som jag misstänkte så filmar jag inte mycket. Jag känner mig inte så bekväm med det som sagt. Ja, ni vet ju hur det är. Jag föredrar att filma liksom i stallet när jag är där själv typ. Men nu hade vi liksom så här möte där vi kunde se ansiktet på varandra och liksom prata ihop oss lite om vems häst som är vem och ifall det är något speciellt man ska tänka på. Ja, och så har jag fixat boxen, lagt in spån. Så att det är bra och klart inför imorgon. Nej, det här ska bli roligt, men det är så. Jag är ju introvert av mig, så att det är ju liksom mycket nytt. Okej, okay. Truckers. Tack för att ni kollade på dagens vlogg. Jag startar upp en ny vlogg imorgon. Så vi ses i den videon. Hejdå!